Hallå alla goa gubbar, eller? Jag kan inte prata göteborgska. Tjena! Svera Kaa, klockan är tidigt på morgonen och jag vill spela lite poker medan kroppen vaknar till liv. Jag tänkte att ni kanske vill följa med mig i mitt lilla pokeräventyr. Poker Night 2 heter det Telltale Games som har gjort det. Jag har inte spelat tvåan än. Ettan som kom ut 2010, som kostar 4 euro tror jag. Så möter man typ Taiko från Penny Arcade, Heavy från Team Fortress 2, Strong Bad från From Homestore Run och sen den där jäkla kaninen från Sam & Max-spelen. Och där kan man liksom låsa upp saker till Team Fortress 2 också. Poker Night 2 som kom ut nu i år, kostar 5 euro. Då kan du däremot låsa upp saker till både Team Fortress 2 och Borderlands 2 också, om man har det. Och här ska vi tydligen möta Claptrap från Borderlands, Brock från Venture Boys, vad var det mer? Ash från Army of Darkness, Evil Dead 3. Tydligen är det inte Bruce Campbell som gör rösten, och det är lite synd faktiskt. Och sen möter du Sam från Sam & Max denna gången. Och dealern, det ska tydligen vara GLaDOS, eller GLaDOS ifrån Portal-serien. Så att, jag vet inte, vi får bara precis hoppa in och se hur spelet är, för att jag har ingen aning. Det ska bli så jätteroligt, jättespännande. Jag använder ingen facecam idag för att jag vill inte sitta i vägen för spelet, för att jag vet inte hur spelet ser ut bara. Alltså, det är lite spännande. Jag vet inte ens om det hackar eller hänger sig, för jag vet att de hade lite... Good luck, human. Thank you, monkey. Nej, jag vet att i förra spelet så var det lite... Jag vet inte, det var lite laggigt fast man hade bra grafikkort och så. Det här var nytt, tror jag. Eller gjorde han så i första också? Nej, då var det nog en hiss, jag kommer inte ihåg. Det ska vara lite... cameos från andra karaktärer från andra spel också, så att det ska vara kul att se vad vi möter för några. Var inte han från de här zombiespelen? Han känner också igen. Vem är han? Woo! Good game. Let's do it again sometime. Han ska vi spela mot. Det är Brock. Oh, hey, it's you. All right. Come on, I'll lead you in. Tack. Då går vi. Samson. Tjena. Brock Samson. Tjena Samson. Jag är Brock. Brocky Samson. Freaking place is like a maze. Oj. Varför öppnade du hela dörren? Det är han från Monkey Island ju. On behalf of everyone at the inventory, I cannot begin to express our unbridled elation to see you return for another night of high stakes poker. Han är med ettan också, men då visste jag inte vem han var. Stakes. Things may have gotten stabby over in the mumbly peg room. Mr. Samson, I once again remind you that the inventory is not your personal abattoir. Yeah, send the cleaning bill to Venture Industries. Där har ni från ettan. På den tavlan som var där. Oh, kolla baren. Från Borderlands 2. As always, I am Commodore Reginald Van Winslow, retired. Retired. For tonight's perilous voyage on the seas of chance. Thanks, babe. Där har vi Sam. Hey, Reggie, these new chairs are great. It's like my keister is being held aloft by the wings of tiny velvet angels. Let me try, Sam. I'm afraid there's no room at the table for your plus one, Sam. That's okay. Max will make his own fun. Come out with your arms akimbo, Mendoza! When do we get this clam bake on the road? In a few minutes. We're still waiting for... Hello. Hello, future losers! Meaning contestants. Claptrap. Whose HDMI port do I have to kiss to get a drink around here? Han är så jävla bra. Ooh, I really love what you've done with the place. Very, Boardwalk Empire meets Silence of the Lambs. As I was saying, you're Can we get going? Steve and I have a tea time at Spyglass. What about Ash Carl? I suppose we should. I'd hoped our final contestant would be here by now. But it appears that we'll be one short tonight. Uh-oh.
Deal me in. Ja, brösten är bra ändå, fast det inte är Bruce Campbell. Utan en voice actor. Fan vad bra. Det gör så jävla mycket. Tonight's tournaments have a $20,000 buy-in. Ooh. Everything seems to be in order. The chips are stacked, the deck is shuffled. Let the tournament begin! Yes! Gentlemen, I leave you to the tender mercies of GLaDOS. Great! What the hell, Wayne? Habba, habba! This completes the first test of the contestants' poker faces. The bad news is you all failed miserably. The good news is you appear to be evenly matched. The name of the game is Texas Hold'em. Det måste ju vara rätt, tycker jag, som gör rösten där. Tycker du det låter som? Ja, skiter i de här reglerna för att vi vet hur vi spelar poker. Dock är jag inte så bra på det, men vad fan, det får helt enkelt gå ändå. Det var jävla skitkort jag fick. Okej, raise. Okej. Ooh! Ooh! Gotta be bluffing, right? All this bloody should have punji sticks at the bottom. I think you should know that the Claptrap General Purpose Robot is designed to be completely immune to outrageous bluffing. Nope. Vi hoppar till nästa Sam hand. Sam takes the pot. Okej. Vi hoppar till nästa hand, ja, för att jag vill inte sitta och lyssna på dem när vi inte spelar själv. Lite bättre kort kanske, jag vet inte. Nej, de är ganska skit ändå. That'd be weird. Fan vad mycket pengar han har. Ja, ja, vi får ta call nu. Thanks for another crappy hand, lady. You're welcome. It's nice to be appreciated. I'm detecting an alarming level of chronoton emissions in the general vicinity. Are any of you time travelers? I think I'm from the future. Does that count? I put a growling Poe in a headlock one time. That was pretty cool. I kind of fell into the 14th century once, but that was totally not my fault. Time travel. Let me see. Så jävla bra kommentar. Well, Max and I went back to ancient Egypt, visited our teenage selves, quizzed our ancient creaky selves, mind melded with our great grandfathers, accidentally created a pair of temporal clones, bought a trio of time traveling mariachis, and, oh yeah, messed around with the beginning of time once or twice. Does that count? Congratulations. Nice. You're a universe imperiling paradox in dog's clothing. Commencing chronoton sterilization. Ooh, tingly. Wait, did you say sterilization? Chronotons eliminated. Continuity restored to 78% plausibility. Ah, jag kommer bara sitta och skratta hela rundan här. Ja, det kommer ju vara en lång runda om det är så här mycket dialog. Nu ska vi se här. Vi har ju 8, 9, 10. Jag behöver en knäckt, behöver jag. Han satsar... Jag hoppas att jag får en knäckt. Jag hoppas att de antingen lägger sig eller så får jag en knäckt jävel. Han har par i sexor, fan också. Då åker jag ut direkt. Triss! Eller vänta, det är jag som har... Ja, han har... Fan! That's a bad hand. Believe me, I know a few things about bad hands. Sam wins. Hey, I won again. Ja, men vad fan. I wonder what that means. It means you're on a roll, baby. Bet everything. The player has been eliminated. Better luck next time, kid. Det var ju en kort match faktiskt. Det var ju jävligt kort match. Det var tråkigt. Ska vi ta en till då? Så det inte blir för kort här. Eller ska vi sitta och kolla på dem? Vi kör en till. Omaha, vet jag inte vad det är. Vi tar en till. Vi tar en ny. Så, tryck. Klick. Shut up. Oh, vad är detta? Vad händer? Splendid. Now Eunice is on you.
Simply complete these three simple tasks and an opportunity to compete for a magnificent treasure will avail itself. Åh, herre jävlar. The buy-in, please. Det är ju kul att de slängde in sådana, men det kommer ju aldrig jag klara. Let's make this quick. I have experiments to supervise. Ge mig bättre kort nu, men vad fan är det för jävla skit? Jag har blivit jävligt dålig på poker. Jag vet inte varför. Jag var riktigt, riktigt duktig på det för. Jag vet inte, jag gick ju på cellgifter ett tag. Så att det kan... Jag vet faktiskt att jag blev lite dummare efter det. Klarar inte koda samma typ av hemsida och sådant längre efter det. Så att... Pugga, pugga. Jävlar vad de höjer. Practicing my nonchalant look while you sweat this one out. Jävlar vad de höjer. Det kan ju inte vara helt, alltså de kan ju inte direkt. Yeah, I'll call. Jag har ingenting. Check. Jag skulle ha lagt mig för länge sedan, men nu är det ju för sent, för att nu har jag spelat bort så jävla mycket pengar ju. Jag har 9000 av 20000. Vänta, check, får jag ändå vara med? Nej! Wow! Uh-huh. Fold. Ja, det är grattis till dem. Va? Satsar han också? Grattis till dem, gratis pengarna för mig också. Jag får hitta er som vinner. S, bara S hade han bara. Ooh, Sam igen. With the bigger house, Sam has been eliminated. I can't believe we got all dolled up for nothing. Speak for yourself, Sam. I've made a couple hundred bucks cleaning out the beer gutters. Vad hade han steg i den andra, eller vad fan hade han? Sa de. Jag vet inte, skitsamma. Jag är för trött för det här. Kolla, jävla... Vi brukar kalla det för... Nej, det ska jag inte säga. Vi brukar kalla det för böglöv när man har dåliga kort. Men nu för tiden så är det ju... jätteförnedrande och elakt med homosexuella, säger ordet bög. Folk tar åt sig sådana nya saker hela jävla tiden. Alla ska vara så förbannat politiskt korrekta. Och det tycker jag är... Ja, nu kör vi. Jag tycker det är tråkigt, alltså. Varför måste man vara så förbannat politiskt korrekt hela tiden? Lite får man väl skoja för tusan. Okej, man behöver inte överdriva och kalla folk för förnedrande saker och sådant. Men jag menar fan, bög är ett ord som man har använt i många, många, många år. Jag satsar. Vad tog jag? Råkar jag ta all in eller jag tog call? Oh, jag tog all in. Ja visst fan, jag hade ju inte mer pengar ju. Oh fuck, jag leder i alla fall. Kom igen. Nej! Come on. Nej. Kom igen, kod. Yes! Det är min. Oh, come on! Yes! The player has a pair of kings. Rock Samson has a pair of queens. The player wins. Underbart! Oh, jag fick en achievement! Ingen särskilt bra heller. One hand clapping. Och så skitkort. This is gonna get ugly, isn't it? Ja, vi tar bara call. Jag vill se given i alla fall. Vill jag göra. All right. Det är inga problem med lag här i tvåan i alla fall på spelet. Så att de måste ha... Jag är på. De måste ha... Egentligen ska man lägga sig direkt, kan jag säga. Om man inte har någonting, alltså så här som man tror kan bli någonting, då är det bara precis att slänga det. Jo, de har fixat grafikmotorn, har de gjort. The look in your eye says I've got you by the balls. Nej. Jag kör. I'm gonna bet. Oj. Okej, jag har ju par i 10 i alla fall och sen damen som högsta kort. Well, if I were you, I'd probably be peeing in my pants about that.
Ja, vi får se om vi åker ut nu istället. Och han har säkert par damer, men jag har ju varit dum som för att få lite fart på spelet. Så annars så tar jag och lägger mig direkt. Alltid, ända tills jag ser att jag har någorlunda bra kort. All in. Ah, hell. Ah, damn it, all in. Oh, jag hoppades han skulle lägga sig. Fan också. Oh, shit. The player has a pair of tens. Brock wins. Ja, oh, jag trodde han skulle... Jag trodde vi skulle kunna skrämma honom där. Men... It appears you have lost all your chips. Oh well, it's only money. Your money. $20,000 of it. Right down the drain. Tack för det. You can't leave now! If you're gone, who'll regale me with tales of their epic battles with hygiene and interpersonal relationships? Oh, jag fick lite tokens. Use your tokens to purchase custom decks, chips and felts. Fan vad kul, där är lite nya inslag av det också. Jo, efterhand som de åker ut så sätter de sig runt om och så. Det är rätt kul att de är liksom från olika grafikmotorer och har de ändå lyckats få in i samma. Men jag rekommenderar detta spelet, kan jag säga. Poker Knight 2 heter det, ligger på Steam. Jag rekommenderar också första spelet, Poker Knight at the Inventory. Ligger också på Steam. Och ni bör inte ens gilla poker. Ni kan liksom vara fans av Borderlands-spelen eller Telltale-spelen, Sam & Max, vad som helst. Det är skitskön humor. Det är mycket dialog i det och massa kul att lyssna på medan man spelar poker. Alltså att, ja, nej, jag rekommenderar det här. Inte bara för pokerälskare utan för alla som tycker om att bara sitta slappa och ha det lite skönt och mysa lite och lyssna på lite rolig dialog. Men vet ni vad? Ta ett lugnt. Ta ett hårdrock. Swedac out.